era kompisar, így azt kérdezett fel, hogy te szálltad, hogy mi hangzat, doktor széjjel szóval. Szóval ne góvi. Igen. Jag får inte ta med hunden till affären. Affären de har gjort jätteren där, så man måste bli försiktig, annars låter det för högt. Kom nu. Här. De här två som han tar väldigt bra på min test. Klippa naglarna. Hon måste bra. Ser det här bra på mig? Det här är Lily. Så jag kommer köpa en en ryggsäck. En aparyggsäck. Så, det är dags. Okej. En sån först. Åh, jag får glömde ge dig pengar. Åh, tack. Här finns det någonting. Ingenting. 10 kronor, så här. Jag tittar på mig själv. Här är också 5 kronor. Här är 20 kronor. Men jag får glömde ge dig en börs. Åh! Sätta upp den. Du får dina pengar tillbaka. Nu ska vi gå någon annanstans. Sike. Lily kommer också hjälpa till. Hon fick en fri leksak. Den är till hjärtan och det här heter stetoskop. Hjärtan går för långsamt. Ska titta femen. Det här på mig. Här. Oj, vad här femen. Ska ge dig medicin. Så. Sen ska jag ta en liten. Jag kommer ta snabbt. Spara den.